Brottsförebyggande rådet tillrättalägger, nedtonar och censurerar sina resultat. Om man ska tro en ny forskningsrapport som 3 forskare vid Linköpings universitet har tagit fram. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och folkbildare. En grupp forskare har intervjuat anställda vid Brottsförebyggande rådet vilka avslöjat allvarliga brister i myndighetens objektivitet. Vilka har intresse av att styra hur siffrorna ser ut? Varför vill man påverka hur de kommuniceras? Och vad blir konsekvenserna för samhället om myndigheternas dataunderlag börjar ifrågasättas? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Gillar du mina filmer så tycker jag att du ska följa min nya engelskspråkiga kanal här ovanför, där det snart kommer att börja hända spännande saker. Uppskattar du mina filmer är jag även tacksam om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Varje film jag gör tar någonstans mellan 2 och 3 dagar att producera, och jag är varken skattefinansierad som SVT, pressstödssubventionerad som tidningarna eller köpt av något opinionsinstitut med djupa fickor. Jag litar istället på civilsamhällets frivilliga donationer, ungefär på samma sätt som den anrika brittiska vänstertidningen The Guardian numera gör. Glöm inte heller att prenumerera på min kanal här nedanför om du inte redan har gjort det, och klicka även i klockikonen för att få uppdateringar när jag publicerar nya videos, vilket jag gör i ur och skur varje lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om sekterism, spinn och sanning. Häng med! Brottsförebyggande rådet är en myndighet ålagd att ta fram och sprida kunskap om brottsbekämpning. Anonyma intervjuer som utförs i samband med en forskningsrapport om BRÅ ifrågasätter nu myndighetens trovärdighet. En av forskningsintervjuerna redogör för ett möte med regeringskansliet där kravet att en rapport skulle rättas framfördes. Man säger: om det var så att resultat inte gillades blev det censur, tillrättaläggande av resultat, nedtoning av resultat och att man lyfte fram andra delar av en studie som inte var så känsliga eller kunde visa på ett positivt resultat, säger en av BRÅs anställda i studien. Rapporten betonar att i synnerhet BRÅs underlag rörande den grova brottsligheten och gängkriminaliteten brister, där man ansträngt sig för att få polisens arbete att framstå mer framgångsrikt än vad det i själva verket är. Rapporten sammanfattas med orden: vår slutsats är att det finns en inbyggd spänning i förhållandet att en myndighet som lyder under justitiedepartementet samtidigt utför studier som rör detta departements kärnfrågor, och att detta får konsekvenser för tillförlitligheten i yttranden och rapporter från BRÅ. Ett flertal intervjupersoner vittnar bland annat om hur BRÅs ledning direkt utsatt dem för påtryckningar för att ändra rön som av politiska, ideologiska eller andra skäl inte varit önskvärda. Statistiken från BRÅ har på senare tid spelat en central roll i den svenska debatten, där dess siffror huvudsakligen nyttjats för att motsäga den bild av tilltagande våldskriminalitet som många nu upplever i Sverige. På grund av detta blir kritiken av BRÅ extremt explosiv. Skulle det visa sig att BRÅs statistik faktiskt har brister, fråntas den optimistiska Sverige-tolkningen sin legitimitet. Kritik framförs därför nu från flera håll rörande huruvida undersökningen är legitim i sig. Aftonbladets kolumnist Oisin Cantwell inleder med att underblåsa den polariserade debatten genom att antyda att hans meningsmotståndare efter BRÅ-kritiken har haft fest i trollskogen. Samtidigt anges det uppseendeväckande vaga och dimmiga värdegrundsargumentet att undersökningen känns uppseendeväckande vag och dimmig. Justitieminister Morgan Johansson menar att rapporten är ganska svepande i sina formuleringar och man vet inte riktigt vilken tid som diskuteras. Vad jag förstår så är rapporten ganska svepande i sina formuleringar och man vet inte riktigt vilken
vilken tid vi pratar om, när det här skulle ha skett i så fall. Andra påpekar att flera respondenter säger sig vara felciterade i undersökningen. Detta kan inte uteslutas, även om det framstår svårt att avgöra vem som citeras var, då samtliga respondenter på grund av undersökningens känsliga karaktär varit anonyma. Hey, I'm supposed to be anonymous. Kriminologen Jerzy Sarnecki avfärdar undersökningen som en underkänd C-uppsats. Kritiken mot BRÅ är dock ingalunda ny. I've known about this affair. Redan för 17 år sedan riktade forskare hård kritik mot det brottsförebyggande rådet med motiveringen att ledningen försöker bara få resultatet att passa regeringen. Med anledning av den nyutkomna studiens resultat beslutade justitieutskottet på tisdagen att kalla studiens författare och BRÅs generaldirektör till nästa sammanträde. Detta kan ske tidigast den 16 januari 2020. Men skadan är redan skedd och anden är ute ur flaskan. Ett oberoende forskarlag riskerar inte sina forskarkarriärer för att göra ett isolerat och agendasättande utspel, och det räcker att det finns fog för delar av rapportens innehåll för att ifrågasätta hela det brottsförebyggande rådets framtid. Oavsett om de närmaste veckorna ägnas åt att stötta eller kritisera rapporten är situationen exceptionellt graverande. Att man i Sverige bedriver hetsk debatt om huruvida man kan lita på de siffror som myndighetsverk tar fram påminner mer om en bananrepublik än om en modern och högteknologisk demokrati. Det går inte att överskatta hur allvarligt detta är. Att myndigheternas egna siffror ifrågasätts har avgrundsdjupa konsekvenser både för svenskarnas tillit och för de beslutsfattare som nås av eventuellt felaktiga underlag. Gentlemen, the word from on high is that felony rates district by district will decline by 5% before the end of the year. Any of you who can't bring in the numbers we need will be replaced by someone who can. 2019 publicerades boken Close and Distant – Political Executive Media Relations in 4 Countries, i vilken forskare redogjorde för långsiktiga trender rörande de nordiska ländernas politiska kommunikation. Boken visar på en tilltagande politisk kontroll av både nyheter och verklighetsbeskrivning, till följd av en framväxande symbios mellan toppolitiker, pressekreterare och spindoktorer å ena sidan och de sklerotiska journalistiska redaktioner som blivit allt mer beroende av de färdigtuggade nyheter de förses med från regeringskanslierna å andra sidan. Ett exempel på detta är formatet för den moderna politiska lanseringen av statsbudgeten. Fram till början av 2000-talet grävde journalisterna själva efter läckor för att kunna avslöja budgetnyheter att ställa politikerna till svars för. Sedan flera år tillbaka regisserar nu istället regeringens pressekreterare i vilken ordning budgetnyheter släpps till medierna för att generera maximal positiv exponering. Ett annat exempel på denna typ av politisk nyhetsstyrning är när generaldirektören för Svenska kraftnät, Ulla Sandborg, avslöjades att ha undanhållit information om prishöjningar i stamnätet, vilka skulle riskera att påverka valutgången 2018. Internationell forskning påvisar ett direkt samband mellan denna tilltagande politiska mediestyrning och erosionen av det medborgerliga förtroendet för både politiker och etablerade medier. Samtidigt stärks de etablerade kommandohöjdernas grepp över vad som ska kommuniceras, och retoriken mot avvikande perspektiv skärps. Sverige åtnjöt tills för inte länge sedan världens högsta medborgerliga tillit gentemot staten. Denna tillit är enligt många källor nu hastigt kollapsande. Det är för tidigt för att kunna säga något om i vilken utsträckning Brottsförebyggande rådet faktiskt har manipulerat sina resultat, men det går redan nu att säga att förtroendekostnaden är enorm. Många kommer att hävda att denna statistiska otillförlitlighet förklarar diskrepansen mellan den officiella statistik som visar på ökande trygghet och fallande brottslighet samtidigt som den medborgerliga upplevelsen i stora delar av landet är rakt motsatt. De kanske har rätt. De kanske har fel. Ingen vet. För att parafrasera New Age-estradören Thomas Di Levas gamla dänga från 1987: vem ska jag tro på, när allt är så här?
Och detta är pudelns mycket allvarliga kärna. Om ingen längre litar på myndigheternas siffror förlorar samhället sin neutrala, objektiva kunskapsgrund. Alla argument kan då kullkastas under förevändningen att källorna är otillförlitliga och vinklade. Och då är vi verkligen up shit creek without a paddle. Tycker du att konsekvensneutralt forskningsunderlag är viktigare än ideologisk renlärighet? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner, och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal? Jag heter Henrik Jönsson och jag anser förtroende vara en dyrbar resurs som tar lång tid att förtjäna, men som mycket snabbt utplånas om den missbrukas. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.